Hej, då är det dags för del 4 i vår presentation om språk- och yrkesintegrerande utbildning. Och frågan är, vad säger forskningen och den beprövade erfarenheten om integrerande undervisning? Mm. Det finns idag inte någon forskning eller någon studie som är gjord inom kombinationsutbildningar av olika slag. Så vi kan inte dra några erfarenheter av just det, hur det går att sätta det i samband med en undervisning. För undervisning inom genomförd kombinationsutbildning finns det inga beskrivningar av, än så länge i alla fall. Så det vi behöver göra när vi försöker hitta stöd i forskning, det är ju att gå lite bredare och hitta närliggande och relevanta forskningsfält. Och här ser ni att det finns ganska så gott om olika områden där vi kan plocka från och sätta samman stöd i den forskning så att vi kan utforma relevant undervisning för de här eleverna. Och det är det vi har gjort egentligen när vi har utformat ett antal principer som ni ser här till höger. I dagsläget är det 5 stycken principer och vi har snuddat vid de här principerna idag när vi har beskrivit undervisningen. Ni har sett till exempel att undervisningen är dialogisk och erfarenhetsbaserad. Och vi menar att den också behöver planeras tillsammans mellan lärarna och bedömas utifrån integrerande lärandemål och arbetsplatsrelevans. Och ni har också sett idag att vi går från det konkreta till det abstrakta och att undervisningen måste vara kognitivt utmanande. Och att eleverna lär tillsammans och att lärarna också plockar upp beställningar, det är en del av det som vi kallar för principen om ett gemensamt ansvarstagande för lärandet. Som vi sa inledningsvis så har vi också utformat de här principerna utifrån alla våra nära kontakter med verksamma lärare och rektorer runt om i landet. Och vi menar att det på många ställen finns ett vetenskapligt förhållningssätt till sin undervisning. Vi har hört hur lärare och rektorer berättar om att de prövar igen, de gör något annorlunda, de diskuterar med varann. Det som saknas många gånger tycker vi, det är dokumentationen av det här prövandet. Och där tänker vi att vi behöver hjälpas åt ännu mer än vad vi har kunnat göra hittills. Det som också behövs för att den beprövade erfarenheten kring kombinationsutbildningar ska kunna växa, det har vi också pratat om tidigare delar, nämligen att lärare och rektorer får stöttning och mandat att pröva. Att de upplever sig att vara trygga så att man vågar och göra nya saker och inte hamnar i kläm mellan olika skrivningar i styrdokument. Och att man får prova och vara tillsammans och göra samma sak flera gånger över en längre tidsperiod. Och vi kan heller inte betona vikten av noggrann uppföljning och utvärdering för att vi ska kunna få en ökad kunskap om vad som fungerar i kombinationsutbildningar. Ja, som åhörare kanske man undrar, vad ska man med de här principerna till egentligen? Vi tänker att de här principerna kan guida och stötta i utvecklingsarbete men också det dagliga arbetet när man planerar, genomför och utvärderar sin undervisning. Och vi har försökt att göra de här principerna så att de kan fungera i olika typer av utbildningar. Och vi tänkte nu återvända till ett undervisningsexempel för att visa hur de här principerna är utprövade och kan fungera även i en vård- och omsorgsutbildning. Det här är ett exempel från vård- och omsorgsutbildning och eleverna skulle arbeta i början av sin utbildning och skulle arbeta med grundläggande begrepp. Etik, hygien, estetik och ergonomi. Och då började vi med en situation där väldigt mycket är fel. Alltså vi tog en bild och frågade bara eleverna, vad är fel här? Och den här hade ju egentligen samma effekt på eleverna som den frågan som vi behandlade tidigare, vad blir dåligt först? För att frågan är kort
och svaret finns i elevernas tankar och värderingar och erfarenheter. Så eleverna har någonting att komma med. Det här är en elevs svar på den här frågan. Alla elever fick ju naturligtvis svara och vi samlade ihop svaren. Men så här kunde det se ut. Du måste sitta bredvid henne. Ta av smycken. Du dukar fint på bordet. Alltså den här, de tyckte att den här tallriken såg ganska kladdig ut. Och tvinga inte. Men i det här läget så hade inte eleverna fått någon fråga om etik och estetik och hygien. Det var okända begrepp, utan de hade bara fått den här frågan. Så det var någonting som vi kom till senare. Alltså efter att eleverna hade svarat på frågan så sa vi att det du pratar om här, det är en fråga som har att göra med hygien. Det du pratar om här, det är en fråga som handlar om ergonomi. Så att man börjar helt enkelt i det konkreta och går mot det abstrakta. Sen kan man ju tänka sig att det finns ju väldigt mycket konkreta situationer även i läromedel. Vad skulle du säga skillnaden mellan att jobba med en bild och en fråga än att börja läsa om att man inte ska tvinga äldre personer att göra saker som de inte vill? Det vi ser här i läromedlet här är ju ett producerat läromedel där man har producerat ett fall. Man har hittat på en fall, ett fallbeskrivning som eleverna ska diskutera. Men när de såg bilden på dig, Lisa, som vårdtagare och också kände igen fotot ifrån sitt metodrum, och de kunde också känna igen situationen från sina praktikplatser, det gör att de upplever ett mycket mer autentiskt, en autentisk situation, och engagemanget skulle jag säga blir avsevärt större när man upplever någonting som autentiskt snarare än någonting som beskrivs i en text i ett läromedel. Avståndet blir större när man har bara en text i ett läromedel. Och vi vet att upplevelsen av att det vi gör i klassrummet är direkt arbetslivsrelevant och autentiskt och någonting jag har användning för, det ökar elevernas engagemang och deras möjligheter att lära. Och det ligger ju också nära praktiken. Alltså i verkligheten så presenterar sig ju inte hygien för sig och etik för sig, utan det är ofta sammankopplat. Och det hör ihop, alltså hur ska man duscha en person, när ska man göra det och hur gör man när personen inte vill. Så praktiken är ju väldigt komplex, så vi vill ju föra in den komplexa verkligheten som väcker både tankar, värderingar och känslor hos eleverna, för det är det som skapar engagemang. Och det är också en väldigt stor utmaning för lärarna, och det är väl tur då att man är två lärare i klassrummet som kan hjälpa eleverna att hantera de här komplexa situationerna som ska, tycker vi, vara så lika det de möter på sina APL-platser och arbetsplatser som möjligt. Läroboken försöker ofta att göra små boxar och bygga en sak i taget. Men det är ju inte så som situationerna i verkligheten ser ut. Och då menar vi att eleverna måste få stöd att möta den här komplexiteten redan under sin utbildning. Och de klarar ju det. Det har vi sett, Lisa. Mm. Så lärarens arbete, det blir sen att strukturera och sortera det som eleverna kommer med. Nu har vi kommit till den sista frågan. Är kombo bra? Och vi valde ju att avsluta med den för att ni också själva ska kunna vara med och ta ställning till det här, om det överhuvudtaget går att svara på den här frågan. Vi menar ju att det här, eftersom vi inte har någon definition av vad kombinationsutbildning är, eftersom vi inte har heller beskrivningar av hur undervisningen ser ut och kan göra ett samband mellan resultat och undervisning, så är det nästan omöjligt att svara på den här frågan.
de frågor som det egentligen handlar om när vi ställer den här frågan är ju till exempel, lär de sig svenska? Eller egentligen, lär de sig snabbare svenska i kombinationsutbildningar än i vanlig SFI? Lär de sig yrket? Lär de sig det snabbare än om de hade inte haft en kombinationsutbildning? Får de jobb? Får de fasta jobb? Får de jobb inom sitt yrkesområde? Och hur går det för dem på jobbet? Klarar de här komplexa situationerna eller inte? Klarar de det språkligt? Klarar de det kunskapsmässigt? Och hur är det? Har de tillräcklig kunskap och språk för att kunna studera vidare sedan när de vill gå vidare i sin karriär? Så att det här är en fråga. Är kombo bra? Det behöver vi bena ut, men också samla på oss avsevärt mer uppföljning och utvärdering för att kunna svara på. Men vad vi ser, vad vi får till oss utifrån våra intervjuer och samarbete med många lärare och rektorer, så kan man väl säga att de lärare som är nöjda, de som tycker att det här fungerar jättebra, ser också att elevernas motivation höjs. Och att en stor del i det är att det finns ett tydligt mål för studierna. Och här kan vi då knyta tillbaka till forskningen och beprövad erfarenhet, där vi vet att språk och kunskapsutveckling fungerar bättre när eleverna upplever meningsfullhet, när de får träna i många varierande situationer, när det upplevs som autentiskt och arbetslivsrelevant. Det är bara några av de saker som vi vet från forskningen och som kombinationsutbildningar rymmer. Mm. Ja, så att det här behöver undersökas vidare. Och det tänker ju vi göra, Lisa. Vi tänker fortsätta arbeta bland annat utifrån de här principerna som vi har nämnt idag. Vi avser att fortsätta göra filmer och texter, rapporter som ni kommer att hitta på vår webbsida om det här vidare arbetet. Och vi hoppas att ni också kommer att fortsätta med ert arbete med den beprövade erfarenheten. Och vi hoppas att ni kan ta stöd i de principer som vi har beskrivit och att ni får ett bra samtal tillsammans utifrån den här presentationen.